Jaha, här har vi en sandbäcken, 16 till 19 hästar. Men inte den vi ska prata om nu, utan nu är det dags för lucka 8 i kalendern. Och den ska vi ha här någonstans. Där har vi den. Ska vi se vad som gömmer sig bakom 8:an. Och där står det ut på tur. Håll i nu så bär du för en filur. Jag har du. Jag heter Kurt Silström och kommer från Offerdal. Och nu är jag östersjundare sedan 55-60 år tillbaks. Jag driver åkeri här i Östersund. Och det har jag gjort sedan 1 februari 69, så det är 55 år nu 1 februari. Ja, precis. Och för er som kanske känner till då inom åkeribranschen då, så Kurt Schillströms bilar ser man ju ofta, särskilt runt Östersund då. Så det är ju inte, det är inte bara åkeri, det är rätt så stort åkeri och du har ju en hel del. Hur många enheter har du igång? Ja, det är ju lite, ja, det är väl ett 60-tal bilar och 20 maskiner idag som rör på sig. Ja, ja, det är ju inte dåligt. Men idag är vi ju inte här för lastbilar så, utan idag är vi mer här för att titta lite på veterangrejer. För det har ju kommit fram att du har ju lite intresse för sånt. Då, så att nu står vi här inne av garagen här och kikar lite grann. Och det finns ju en hel del. Så, så att vi har ju ett antal traktorer. Och sen är ju gamla bilar då. Ja, speciellt T-Ford då. Det här har jag en T-Ford. Nej, ja men, ja, det är ju inte ofta man ser en T-Ford idag eller. Så att och T-Ford är jag speciellt intresserad av, för min farfar, han började med en T-Ford och är Offerdals första bil 1914, och den står på Jamtli här i Östersund. Så det är lite speciellt, och den här bilen som står här, den kommer från Offerdal. Så att den köpte jag av Ivar Eriksson för 20 år sedan. Så att jag är väldigt intresserad av T-Ford. Och sen har jag framför här står jag en Chevrolet 26. Det var ju så att Henry Ford fick en stor konkurrens av Chevrolet. Och 26 då stängde han igen fabriken i sex månader. Henry Ford och skicka hem 60 000 anställda. Och så då tog han fram A-Ford. Och jag har en A-Ford här som kommer också från Offerdal. Som är Engels slakteri. Det är ett känt företag i Offerdal. Ja, A-Forden då, för er som liksom kanske känner till lite grann. Han gjordes ju två utförande. Det var ju först A-Ford som var väl, som kan man säga, personbil. Och sen hade vi dubbel A då, som var lastbil. Ja, den här heter A-A. Precis, så det här är ju precis en lastbilsmodell då, kan man säga. Det har ju blivit, som sagt. Sen är det ju, ja, det är ju lastbilar då. Här har jag en kopia på min första lastbil då. Nej. N86. Jajamän, ja, den må vi titta lite närmare på. Ja, N86 då, det är ju en riktig klassiker kan man ju säga. Det var ju vanlig Volvo lastbil på 70-talet, är det väl ungefär va? Ja, och den här bilen då, ja, det är en precis kopia på den jag hade. Jag fick aldrig ta på den jag hade från början. Men sen är det lite kul, och min första bil då fanns det ingen kran på. Men då när jag började, så behövdes det kranar, och då satte jag på en teckokran, och de gjordes ju i Bräcke. Så det är en kopia på den också, det är lite kul. Så att, ja, så när du började då, din karriär, då körde du allt möjligt då kan man säga, med just en sån här Volvo, ja, N86 då. Ja visst, så är det. Gammal bil här, det står en rätt så gammal Volvo lastbil, ja, till. Plattnos från 38. Ja. Ja, det är ju också en sån här 39 grej. 39 är det. Ja, 39. Ja. Ja, det är ju också en sån här grej som inte man ser så många utav idag heller. Sen är det
Jonsson och Söners hytt på den här. De gjorde sig Brunflo, så det är lite speciellt. Det är ett gammalt företag. Ja, ja, det där kan man ju nämna för er som kanske inte känner till att när du beställde en lastbil på 30-talet, då fick du ju sällan med någon hytt, utan det fick du beställa till då. Så att det var väl först när BG och Nyström började på att samarbeta med Volvo och Scania som du fick hytten liksom levererad från fabrik. Annars kom de ju hyttlös. Ja, visst. Så det var ju intressant att den är byggd i Brunflo då. Visst. Jag passar på att fråga och renoverar du själv eller lämnar du bort? Nej, eller? Köpte jag renoverat av en i Hammerdal. Han hade köpt bilen i Bisgården. Ja, precis. Ja, för er som kanske har hört talas om det så har vi ju en kille, Åke Kärnqvist, i Bisgården som är ju en Scania-fantast. Och han har ju renoverat mycket bilar. Eller mycket, han har väl gjort en 4 stycken. Men alltså han gör dem ju i ny skick. Ja, visst. Den här är otroligt skick alltså. Jag var ute på Blocket den här, men då blev det så att det var ett högt pris på den. Så, men sen hörde de av sig till mig, hans söner då, som drev åkeri alla tre. Så de har väl hört talas om att man höll på att samla på lite grejer. Och det roliga med den här regenten då, Hiab kran. När jag var chaufför så körde jag och lastade timmen med en sån här kran, så att det var lite kul. Och så min far hade en regent igång på 50-talet, så att det var ju kul. Och det är därför jag köpte den, och sen att han är så otroligt bra skick. Ja. Säger du som har varit yrksam i hela ditt liv och varit med på den här tiden då det begavs det. Det var väl inte alldeles lätt alla gånger. Jag kan tänka mig att då fick ni väl klatra lite när ni körde i skogen med. Ja, det var ju lite tuffa tag, men man var ju ung och sugen på att köra och intresserad, så att nej, det var roligt. Ja, jo, på den tiden så fanns det ju inget slirej och du hade ju inte de grejer som du har idag kanske, utan servostyrningen, det var ju som sagt på extra tillbehör, det, så ja. Det kom väl 56 då, ja. Som standard då. Ja, visst. Och det här då, för er som är intresserad då, så är det ju en skakfyra så kallad då. Det var ju en fyrcylindrig Scania då, L50-serien här. Ja, just. Och han är ju också i väldigt fint quick. Och det är sällan man hittar någon så här BG-hytt då, som är orenoverad, som är hyfsad då. Men den här, han är ju faktiskt... Han är väl lite åtgärdad. Precis. Ja, nej, du har mycket grejer och här har vi en... VM-terrier då. Ja. Det är ju också klassiker. De här har jag lite till salen. Jag börjar få för trångt. Jajamän. Jag har flera sådana. Ja, precis. Så det här är ju en liten intressant detalj för er som är riktigt intresserade, att kravat och terriern här, eller ja, framförallt terriern var det väl, gjordes ju både röd och grön. Ja. Och det är ju lite spännande, men det var väl för att Volvo och BM höll på att gå ihop då, så att därför finns ju även Volvo och BM. Victorn fanns ju både som T230 och som BM230. Ja, just det, och den var grön. Den, ja, precis. Grön. Jag har ju en Victor där, han är röd då. Ja, precis. Jajamän. Och Ferguson. Jajamän, diesel. Ja, de är ju lite speciell. De flesta man ser grollan är ju bensin, fotogen, men... Gud, Volvo-bilar är en Volvo-sport här. Jajamän. En 444. Lite speciell. Ja, och för er som är intresserade av bilar så är det dubbla förgasar och det är på sporten här. Det är ju lite speciellt. Lillgrabb så minns man ju till Tom Trana. Jag är uppfödd på en rallysträcka uppe på Offerdal och då hade han bästa tiden där med en sån där Volvo Sport. Han var vit. Ja. Duktig förare. Ja, jo, men det kördes ju mycket rally förr, ja. Med vanliga bilar liksom. Ja, det var visst. Ju inte något special, utan... Nej, visst. Lite bondrimning bara, ja. Så. Ja. Skiva 57, ja.
Det är raksexa. Det fick jag pris på när jag var 80. Men Siva levde, det var träff uppe i Hoting. Så den är speciell, den här modellen gjordes inte så många med sexa motor. Det är en sån här Blue Flame motor den här. Och det annars så var det mest V8 i de här modellerna. Ja, precis. Ja. Vet du om den här har varit svensk såld eller något sånt där? Nej, han är importerad. Det var en från Göteborg som importerade och började. Och sen var det en i Dorotea som gjorde ordning och köpte han. Och så jag har köpt han av en kille i Dorotea. Och han var i bra skick då. Och sen har jag lite grann kompletterat. Va? Så han är jävla fint skick. Ja, jo, det måste man säga. Han såg ju riktigt, riktigt fin ut. Visst, ja. Det är ju intressant som sagt. Det blir ju gärna så att det är inte bara traktorer utan allt med motor är ju intressant. Ja, visst. Här har jag en GT. Också en standard. Den här är standardskick, alltså otroligt fint skick. Ja. Och då, det här är GT så att de gjordes inte så många första året. Det var jag är lite osäker, men de här såldes i första hand med den här fronten. Det är en speciell front på den till USA. De påstods att det såldes 150 till av de här där de togs fram till USA. Ja, precis. Det var tänkt att det skulle vara en exportbil det här, ja. Så det var inte någon vanlig Volvo 240. Nej. Utan det var mest för export då. Ja, har du någon speciell favorit som du känner att den är mest liksom speciell eller vad man ska uttrycka den? Jag förstår ju naturligtvis att första lastbilen, kopian på den är väl naturligtvis speciell, men ja, det är, det, ja. Är det någon? Nej, det är väl som sagt ja, skevan av T-Forden som är som man känner mest för, kan man säga. Ja, för det blir ju gärna så. Det där tycker jag också är lite intressant, för man kan väl säga det utan att man svamlar iväg allt för mycket att det blir ju något speciellt. De blir ju väldigt personliga, de här gamla grejerna. Det är ju liksom dagens grejer. Ja. Vad tror vi om det förresten? Tror du att det som tillverkas idag kommer att stå på något museum om 30 år? Det tror jag inte. Nej, det är många som delar den uppfattningen här att det är nog helt annat. För de här grejerna är ju som sagt byggd för att för att hålla liksom. De är inte gjort för att de skulle lägga av när garantin är slut. Nej, visst. Ja, men då har vi ju fått sett en hel del här då. Absolut. Ja. Visst. Nu är vi på ett nytt ställe här vid Kurt. Och precis har vi på att berätta om att det står ju en helikopter här. Och det är din helikopter som du har när du ska fara på affären då, eller? Ja, det är ett bolag. Jag har Jämtlands här och det är Jämtlands första flygföretag. Det köpte jag upp tillsammans med Mats och Sundqvist. Här har jag en T-Ford lastbil. Jajamän! Nu är det lite speciellt de här T-Fordarna, vet du. Ja. Jo, de har ju lite. Det är ju inte bara som på en vanlig bil, då är ju. Halvfart när du har varit nere. Man släpper upp det i full fart. Ja, visst. Och så har du backen. Jajamän. Det är lite speciellt att fick parkera. Ja, jo, det är kanske inte så vanligt. Man skulle nog jobba lite först kanske innan man skulle börja fick parkera. Jo, oh, här finns ju bänkar som man kan åka om man vill. Ja, visst. Ja, precis. Och så en till gammal Volvo. Ja, 34. Det är ju så jävla fina motorer och de går ju så fint de här. Ja, det är sidsex alltid. Ja, visst. Ja. Och jag har ju, fast tyvärr han ju ombyggt epar, men jag har ju en också en gammal Volvo lastbil från 30-talet. Och ja, han går ju hur fint som helst, det är ju originalmotor. Ja, visst. Men ja, det är roligt att se en i originalskick. Ja,
Ja, men du är ute och flyger fortfarande. Ja, jo, jag just förnyat sättet så att jag får flyga ett år till. Nej, men man har ju bra kontroll på sig både från doktorn och så måste man ju göra flyga upp för lärare. Kontrollflygas varje år i den här åldern, vet du. Ja, jo, nu behöver vi inte kanske avslöja hur gammal du är, men det är imponerande. Det är nog inte så många som liksom är ute och kör helikopter när de nej. Kommer upp lite grann i ålder. Visst. Nej, det är kul. Det är... Ja, det är imponerande. Ja, jäklar. Det var en speciell hytt. Ja, visst. Den här är första hytten de gjorde uppe i Umeå. Den här, de gör ju Volvo-hytter där, vet du. Ja, precis. Nyström. Nyström och det är ju lättmetall och ädelträ här, vet du, så han är ju speciell. Ja, det var, har jag nog aldrig sett någon sån här tidig Nyströmhytt eller? Den här bilen köpte jag av ett företag som heter Norrlandspojkarna, de kanske du har hört talas om. Ja, jag har hört lite grann, absolut. Visst. Ja, jäklar, ja men det var ju intressant, det är inte så ofta man ser en spetsnos heller. Nej, visst, den här är ju... Och han har ju varit, jag har ju gjort ordningen så han går ju fint. 111, 77 års modell. Jaha. Med snabblås. Den här körde jag faktiskt till med ett tag på. Så att, den har ju varit med. Jajamän. Ja, jädrar. Det här är en bil som jag tänkte sälja. Den här har varit betongbil som jag satte på för att åka. Jajamän. Ja. Ja, han såg ju riktigt fin ut. Han är kanonskick den här. Ja, precis. Ja, han såg ju riktigt, riktigt fin ut. Ja, en ny elva till här va. Ja, en nosbil. Köpte av Mats och Sundqvist, den här jävla fin bilen. Såldes ny uppe i Duveden här. Jajamän. Och här har jag min andra bil, den här har man många år själv och kört. Det är 70 års Scania. Jajamän. Byta bort 86an då får det bli tyngre rör och så då har satt jag bättre kron på den här. Ja, precis. Jo, lite våldsammare än på. Ja, visst. Ja. Ja, nej men jag måste väl säga det att det är intressant att få komma hit och titta. Ja. Och är det någon som skulle höra av sig till mig? Har du så du tar emot folk eller är det bara mest för privat? Nej, eller? Det kommer ju lite folk. Är någon som tycker att det här är riktigt intressant så får ni väl ringa, kontakta Kurt Trillström så eventuellt ta en tur kanske ni kan få komma förbi om det passar. Så måste vi väl tacka och naturligtvis för att vi har fått vara här nu då. Så. Men om vi ska, sista fråga, jag höll på den lite grann. Och jag känner att jag måste fråga. Var det bättre för? Ja, det var det faktiskt.